Allting. Kom igen. Kom igen nu. Ja, ja. Rätt. Ja, lätt. Rätt. Ja, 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 ja. Det är ju som allting drar ju åt helvete. Det är ju som med sponsorer och allt. Ska jag betala tillbaka sponsorpengarna och få tillbaka i arbetet om jag får få tillbaka? Nej. Det är ju bara... Du ska ta en sak igång och nej. Fitto vad nerverna bränner på. Men alltså, du fick tag i bil. Ja, men hej. Jag ska till Uleåborg nu på onsdag och ta en magnetröntgen. Och så måste du till. Gå över till Elvina för tiden. Nej, men jag ryms inte in i det jävla röret. Sa han det läkaren att jag talade med honom att han sa att hon inte släppte mig på några 400 kilos vikta för den här väg till armé här. Känner du att stilla dina demoner? Vad står det på schema idag? Bäng. Taxi väntar till den när jag tänker komma in och visa medalj. Börja säga gratulerar då. Ja. Säger jag bara är roligt att bo i Malax och är roligt att vara Malax-bo. Speciellt att vi har fint med det. Ni tarvi inte rauta ytte! Vi har bort kostnad sen ytte! Ni tarvi kan ytte, jos meillä saa tähän jotain hemmalta. Tarvitaan se! Tarvitaan se nytte! Kaikki siihen alas laskuu! Paketti kasaa! Pylly kiinni penkkiin! Kraften finns! Kaikki siihen peliin nytte! Tuo hailla radiesu heijapodi, niin sitä on hailla